Hej och god förmiddag. Detta är faktiskt första videon för idag. I och med att jag gör väldigt många sekvenser under dagarna. Ställer den där så är den öppen. Jag ska göra tippar med den här. Jag blev skittaggad på det. På mina egna naglar. I och med att jag tog av mig naglarna. Jag tyckte, de är så, jag har ett paket till av de här lösnaglarna som är klisternaglar som jag tog på mig nu sist. De är skitsnygga, jag är skittaggad på att ta på mig dem. Men jag tyckte inte om dem att ha på. Alltså det lurar ögat lite. Så det är som så. Men nu när jag har vitt nagellack, jag ska köpa fler nu på Dollarstore faktiskt. Om jag nu tycker om detta. För jag tycker ju om... färgade tippar. Jag tycker det är ju skitsnyggt. Nu har jag väldigt korta naglar. Det är väl någon nagel som inte det går på. Och nu är jag precis, alltså detta var ju precis, jag har tagit på det här liksom också. Lite så. Jag har min Aerop-flaska här. Jag gör en resolution om den. Jag vet inte riktigt när den kommer ut, om den har redan kommit ut jämt i den här videon eller om den ska komma ut. Jag vet inte riktigt. Det beror lite på hur långdragen jag gör den. Men, Och nu är det ju lite så här att jag är ingen influencer. Och jag säger vad jag tycker om situationen. Så jag känner ju lite så att jag kan ju säga vad jag vill om flaskan. Utan att liksom, alltså jag kan förstöra för dem som vill sälja den. Men influencers, vi, i och med att de har liksom samarbete med den och allting sånt. De kan ju inte säga att det här tycker jag är fel, det här tycker jag är fel. Alltså liksom, de kan ju, men då gör de ju inte ett bra samarbete med Aerop överlag. Jag gör inte samarbete med dem, så att jag kan ju säga exakt vad jag vill. Så det är ändå rätt skönt. Men jag kan säga här och nu faktiskt är en jävligt god drickare. Det gör jättemycket av sitt, alltså av överlag. Alltså faktiskt. Det är, och den är lätt att dricka ur också. Man behöver liksom inte ta i för kung och fosterland för att få vatten. Oavsett bubblor eller inte. Doft. Men ja. Yes, yes. Det blev ju lite kaos här inne i stora rummet jämt till vattenflaskan. Jag visste ju inte hur stor förpackningen skulle vara jämt till. Om jag kunde ta en ryggsäck eller hur jag skulle tänka eller någonting sånt. Så liksom, men... Så jag har plockat undan det. Så det är jätteskönt faktiskt. Det är lördag idag. Det händer inte jättemycket. Jag ska faktiskt vila. Det är en vilodag idag. Jag ska redigera. Och lite så. Jag ska fixa med mina naglar först. Jag kände det. Jag blev så... Jag tog den vägen här. Jag vill inte ha den i bild. Det här är någonting annat i bild. Så. Det var mitt bröd. Mitt rostbröd. Jag åt inte så jättemycket av det. Jag köpte ju det igår. Så liksom, nej jag åt faktiskt inte så mycket av det. I morse, det var nästan godare igår på eftermiddagen. Jag behövde ju äta efter jag hade öppnat upp kartongen och lite så. För jag hade ju bara ätit lite kex till lunch. Så det blev ju helt knas där. Men jag skulle ju som sagt bara hem efter stan. Så att... Ja, nej, ching, chong, belong. Nej, men det är skönt att ha flaskan här för jag har varit väldigt stressad av situationen. Jag ska pynta den. Det ska jag faktiskt göra. Och det kommer jag också göra en video. Men det vet jag inte när det blir. Det tror jag att det kan bli efter semestern. Så jag ska ha den som den är nu. Jag vet inte om jag ska ha den med under semestern. Det går lite på var vi ska vara någonstans och så här. Men jag kommer ha det med ner till när jag ska sova över hos mamma och sådana grejer. Absolut. Jämt till kaffeversionen. Och jag har en podd i nu.
Och det är ju pineapple och ja. Kolla på resolutionen. Gör det. Oavsett när den kommer ut för eller efter den här videon. Jag tror faktiskt det blir efter. Jag tänkte som jag skulle kunna göra kanske under en månads tid. För liksom då har man ändå känt efter rätt länge. Överlag. Oh my god. Glitter är jävligt snyggt när det gäller nagellack. Men inte när man ska få av det. Inte. Då är det inte kul alls. Så jag kommer väl sitta här ett tag. Men jag vill ta den andra flaskan. Jag får ställa. Så. Jag hade flaskan vänster om mig, inte höger. Och det gör jättemycket. Så, nu tar jag rätt. ska vi se här. Jag är ju långledig nu. Jag ska inte jobba på onsdag. Bland annat därför jag ville sätta på de här klisternaglarna. Men jag var för trött. Jag var alldeles för trött för att göra det egentligen. Jag skulle ha väntat till idag. Men sen är man lite så ivrig när man bara vill. Faktiskt. Så jag har inte jättemycket att komma med idag. Jag skulle behöva fixa med köket. Men jag får försöka göra det imorgon. För nu har jag fixat lite med haj. Här är mer att göra. Men jag känner lite så att jag tar. Det händer lite sakta. Och lite så som sovrummet. Det tog mig längre tid, men det blev bättre också. Faktiskt. Det är lite så jag känner att det är rätt skönt. Ja, man får hitta sina knep. Jämt till städning, undanplockning, whatever stuff. Faktiskt. Jag ska ju träffa min kontaktperson om en vecka i genomsnitt. Nu på fredag som kommer. Och ska fråga. Ska visa henne lappen jämt till min god man. Jag ska visa ditt och datt också. Jämt till situation. Så det liksom inte kommer ur mun bara. Och sen ska jag säga att jag har fått en ny tid hos kuratorn. Så det, jag får hålla det lite öppet där också. Så det blir, alltså det är så tråkigt det här att det blir som krock. Och jag vet inte om de har på vuxenhabitering, om de har snöat in sig på den 20:e. Jag vill ha det till att jag skrev runt den 20:e. Och det betyder inte exakt den 20:e. Det kan vara den 21:e, det kan vara den 23:e. Om inte det infaller en helg. Så jag vet inte om de har snöat sig in. Och sen, jag skrev också dagar jämte till situation. Så att jag tror att de har snöat sig in sig på det faktiskt. Men om det är så att det blir kurator så ska jag ju boka om. Jag ska göra så att jag ska boka om innan vi börjar prata. Så jag får i augusti, slutet på augusti. Och då får jag också. För då får jag bestämma med mamma att hon kommer till den helgen där. För att jag kommer nog inte må så jättebra. Jag kommer nog inte kunna sätta mig på ett tåg jämt till den situationen. Så man liksom har en plan liksom. Jag kommer säga det redan nu jämt till den här 20:e. Eller 20, nu när hon kommer. Jag vet inte om jag ska åka ner denna gången. Jag åker ju inte ner till midsommar. Jag stannar faktiskt hemma. På grund av kuratorn tror jag. Ja, det är samma vecka där. Det är ju inte denna veckan, det är nästa. Så att jag vågar faktiskt inte. Jag vet inte hur mycket jag kommer att prata. Jag kan prata jättemycket. Jag kanske kommer att gråta jättemycket. Jag kan gråta för att jag är det, så ska bli så skönt att prata.
faktiskt. Och det var skönt. Jag gick när jag fixade med Europe. När jag hämtade ut den. Så är ju kompassen precis jämte till där man hämtar ut. Och jag kommer inte ihåg vad stället heter nu igen. Men i alla fall så... så gick jag inom kompassen efter jag hade hämtat mitt paket. Och då pratade jag med M som hjälpte mig med LSS:en. Lite så basic. Och det går ju jättebra på skulptören i köket. Det går jättebra på ditt och datt. Det snurrar runt så när det inte krockar. Det har krockat väldigt mycket den senaste tiden igen. Jag vet inte om det är för att allting måste ju falla på plats. Pusselbitarna har liksom lagts väldigt, väldigt långsamt jämt till olika typer av situationer. Jag säger det igen, jag har sagt det och jag säger det igen. Det med kontaktperson, det var mitt fel att det drog ut på tiden. Det lägger jag på mig, det lägger jag liksom att det blev knas där helt enkelt. Jag skulle ha sökt. När jag sökte LSS:en jämte till vuxenhabilitering när min kurator hjälpte mig där, för jag hade ingen annan att ta det med. Då sökte jag i daglig verksamhet som sagt LSS och god man. Jag skulle ha tagit kontaktperson där också samtidigt. Allting på en gång, för att hon som kom jämte till det här mötet, hon har inte allt, men hon kunde skicka det vidare jämte till situationen. Så, ja. Men jag ville prova själv först att hitta, eller jag löste det med vänner och sånt, men ja. Det är jättesvårt. Och sen vill jag inte ha jobbrelaterat. Sen vill jag komma hem och liksom chill, eller om jag nu mäktar med att åka ut sen på eftermiddag kväll, det går ju lite på, eller om jag får vänner hit här, men det är inte genom LSS:en, jag vet inte, det har ingenting med dem att göra, det är bara hur jag känner det, hur jag liksom, för det räcker med att jag känner mig mer handikappad jämt till jobbrelaterat än vad jag gör när jag, alltså när jag gör både i Arlöv och här kände jag, alltså den känslan kommer jag nog aldrig ifrån. Hur jag vrider och vänder på det. Det var värre i Arlöv på en helt annan nivå. Men när jag går in på daglig verksamhet, oavsett om jag är här på skulptören eller om det är på dit och datt, så blir jag mer handikappad. Det är liksom, det är någonting som störs på i hjärnan på mig. Liksom, nu ska jag vara dum i huvudet. Alltså lite så. Det låter fruktansvärt. Men det, jag kan inte förklara det på ett annat sätt. Och sen när jag går därifrån. Så är det som att det liksom, den stänger av sig. Liksom bara. Jag har funktionsnedsättningen kvar. Men jag känner inte mig så handikappad. När jag går därifrån. Jag känner mig. Jag kan inte känna mig normal. Men jag känner mig inte handikappad. Alltså det låter jättesjukt, men så är det faktiskt. Och det var som när jag jobbade med min kontaktperson i MTT Arlöv. Jag sa det till henne att jag känner inte mig handikappad när vi är. Men när jag är på jobb så blir jag... Alltså jag vill inte vara en annan människa. Jag vill inte... Alltså liksom, jag vill vara den jag är. Jag ska inte ändra på mig i MTT situation och sånt. För jag märkte det egentligen till en annan situation att det var... en inneboende på gruppboendet i Arlöv, han var olika personer jämt till vem han umgades med, och jag tyckte det var så fel. Varför? Alltså, va? Då blir det liksom inte äkta. Det blir liksom inte, och det sa jag faktiskt till en inneboende, och det sa hon, det blir jag också. När jag är med den personen så blir jag en annan, när jag är med den så blir jag någon annan. Ja, men varför? Varför kan det inte vara den du är? Och den personalen, hon har så mycket botox i sitt ansikte. Så det finns bara botox i det här ansiktet. Det ser så hemskt ut. Det ser så fruktansvärt hemskt ut.
Om du tittar på det här, jag kommer inte säga förlåt till dig för det ser hemskt ut. Tänk efter en gång till. Jag har ingen botox, jag har inte gjort någon skönhetsoperation, ingenting. Jag åldras med värdighet. Och det ska man göra. Alltså det här med krämer också. Nattkrämer. Du får åldras inte i förtid med rynkor. Ja men vi ska vara rynkiga när vi är gamla. Alltså seriöst, vi ska inte vara så här. Eller så här med läpparna. Snälla. Nej. Det är så bortkastade pengar. Det kostar. Helvete vad det kostar. Sen om man sätter i botox. Eller någonting sånt. Här jämte till pannan. Alltså så här emellan. För att det hjälper mot huvudvärk och sånt. Det kan vara någonting annat. Alltså en situation där huvudvärkstabletter inte funkar. Läkarna kan inte göra något jättespeciellt åt det. Och då finns det bara kanske en utväg. Och det är att sätta botox. Men då gör man det ju för att man inte ska gå runt och ha huvudvärk alltid. Det är någonting annat. Det är någonting helt annat. Jag sätta botox bara för att man är rädd för att man ska åldras. Och få rynkor och få göra botoxen och göra så att det ska fylla ut huden för att det ska vara slät. Alltså, när en deltagare jämte till gruppboende hon sa det att den här personalen då hade så mycket botox i sitt ansikte så där, och jag liksom kände liksom, vad händer? Hon är liksom när personalen, vad kan hon vara? 10, 15 år äldre än mig och jag ska bli för. Ja, det. Min kusin är ålder med henne. Och min kusin är exakt 10 år äldre än mig. Jämte till år. Och hon, när jag blir 40 så blir hon 50. Så. Så det, ja. Ja. Så olika man kan vara. Jag är inte rädd för att bli gammal. Men jag är rädd för att bli en satmara till en gammal kärring som tycker synd om sig själv. Lägger allting på alla andra. Det är deras fel och sånt. Jag vill inte bli den människan. Jag vill inte bli det. Det är jag jävligt rädd för. I och med att det är så mycket själv också. Så kan det ju eskalera. Bli på det hållet. Och det. Men det med botox. No way. Då. Ska det finnas en anledning. Det är enda skönhetsoperation jag skulle vilja göra i så fall. Om jag blir erbjuden och jag inte behöver betala så mycket själv. Så, det är att ta bort fett från min kropp. Både armar och mage. Seriöst. Ja, och den här. Nej, seriöst. Då vill jag ta bort, inte lägga till. Faktiskt. Ja, här är ju. Jag vet inte vad som händer utöver den här pratstunden. Jag känner lite så att jag har inte mer att komma med idag. Klockan är 9:45. Som inte. Alltså jag känner lite så att jag vill avsluta. För att jag har inte någonting mer att komma med idag. Det händer ingenting mer. Jag känner mig färdig i huvudet. Jag ska tvätta av mina händer och fingrar jämte till nagellacksgrejen. Och så ska jag hämta. Ja, det som stärker naglarna eller vad det nu är. Det är från H&M. Jag tror att det har hjälpt. Jag tror faktiskt att det har gjort det. Det känns mycket starkare på ett annat sätt faktiskt. Men sen var jag väldigt intensiv med det också nu precis i början. Det har varit bara sådana små skavanker jag har fått fila till som jag har gjort förr. Så jag ska se om jag kan. Jag vet inte vad det kostar.
Jag vet faktiskt inte vad det kostar. Men jag är lite inne på att kolla upp det igen. Och kanske kolla upp någonting annat. Kolla de här. Okay, skulle du kunna kolla upp de här siffrorna på vad heter det? Google faktiskt. Det skulle jag kunna gjort. Se vad det är för någonting. Om jag blir mycket klokare, det är inte säkert. Ja, nej, ching chong ballong. Jag ska dricka mer vatten. Det ska ni också göra. Oavsett när videon kommer ut, som sagt. Drick väldigt mycket vatten. Annars gå över till saft. Alltså, jag vet att det låter väldigt barnsligt när man är i tonåren att man ska dricka saft. Det är barn som dricker saft. Nej, det är det inte. Man dricker saft för att det är gott och för att man får visa vätska. Sen vad du väljer för saft jämte till märke och sånt, det får du ta ansvar själv. Jag rekommenderar väldigt starkt Zero, men jag kan inte dricka den någon mer själv för att pennapplesmakerna är fruktansvärd. Och vill bara ha clean smak. Bara clean. Så ja. Men jag ska inte prata någon mer. Jag ska tvätta av mina händer, måla dem och sen ska jag bara njuta av dagen och sätta mig och redigera. Jag ska connecta denna här. Det står 38 minuter nu så. Nu ska vi se här. 38 minuter. Precis, jag fuckade den ihop lite. Den gjorde ju det. Så får vi se vad som händer med det här. Jag återkommer ikväll eller imorgon eller någonting. Så får vi se. Det är de tånaglarna jag är lite osäker på vad jag ska göra med dem. De är så himla korta. Men alla de andra funkar liksom. Ska jag sätta någon annan färg på de två bara för att? Jag har ju mörkblå där borta. Det skulle jag kunna faktiskt göra. Hällnaglar i mörkblå. Perfekt, för de går att göra tippar på. Det blir väldigt pluttigt, men det går ju. Så. Ja, då har jag en plan. Så får jag väl kanske göra om det på onsdag igen. Det är ju lite som med nagellack, att det slits väldigt fort. Jag gjorde, när jag hade så bra naglar för väldigt många år sedan, och som jämte till stärkningsnagellack, då fixade jag med mina naglar 2 gånger i veckan. Måla om dem på onsdagen och söndagen och fila till dem på söndagen. Jag satt verkligen och tyckte det var jättemysigt att bara mecka med dem, fila till dem, göra dem snygga och jämte till min situation. Det blev ju inte perfekt, men det ser ju bättre ut. Det var liksom, ja, nej, ja, gud, I will like. Så. Jag skulle behöva ha lite underlag faktiskt. Yes. Nej, jag avslutar här. Vi ses imorgon med färg på naglarna. Så får ni ha en bra lördag helt enkelt.